Här är hörnan och den är bra. Kan det bli läge här nu? Här kommer Wollys avslutning och det är läge, mål! Det här 1-0. Falkenberg tar ledningen genom nummer 15, Stefan Rudevåg. Han gör sitt 8:e mål och han toppar den interna skytteligan givetvis. Fin skarvning, här kommer Sigurdsson, det kommer nu kvittering för GIF Sundsvall. Kom från, som en blixt från klar himmel. GIF Sundsvall kvitterar 1-1, Hannes Sigurdsson som gör sitt... Inga 4451 här, som det var då när den allmänna idrottsklubben kom på besök. Men det är ett kanonskott utan slipper! Här kommer 2-1. Daniel Slipper får på ett riktigt kanonskott. Och en, tyvärr ingen där för Sundsvalls del. Lång boll och så reser sig hela Falkenbergsbänken upp. Här kan komma ett läge, Peter Nilsson. Här kommer kvitteringen. Peter Nilsson gör 2-2. Som tar inkastet här på offensiv planen. Forsberg tillbaka till Myrestam. Myrestam kan slå inlägg med vänsterfoten. Det ser vi där. Det kommer ett volleyskott i stolpen och i mål. Det är ett kanonmål igen. Ett nytt volleyskott. Och Durakovic får göra sitt första mål. I sitt första avslut för klubben. Han är värvad till.